Det krävs då ett arbete på 450 mJ för, för att föra en laddning Q från en punkt A till en punkt B. Spänning mellan A och B är 1,8 kV. Hur stor är laddningen Q? Och då har vi det här sambandet för spänning som säger det att spänning det är detsamma som energi genom en laddning. Sådär. Och jag vet här då hur stor spänningen är. Den är 1800 volt. Och jag vet hur stor energiomvandlingen är. Och då kan jag räkna ut laddningen Q. Så det jag gör här är att jag löser ut Q. Så jag multiplicerar med Q på båda sidor. Så får jag U gånger Q är lika med E. Dividerar med U på båda sidor. Får jag att Q är lika med E genom U. Och i vårt fall då Q är lika med energin då. 450 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och så sen spänningen då, den är 1800. Så 450 gånger 10 upphöjt till minus 3 delat med 1800. Den blir då, vi skriver då lika med. 2,5 gånger 10 upphöjt till minus 4. Det här är en laddning, så det är enheten kolomb. Så svar. Laddningen är 2,5 gånger 10 upphöjt till minus 4 kolomb.